Ja, där gled jag ner rakt på spiken. Det var ju väldigt dumt. Och han åkte hela vägen. Ja, nu åkte vi ner i spiken igen! Ja, det var ju fruktansvärt onödigt att vi skulle ta den. Ja, han här kommer ju bli irriterande, tänkte jag precis säga. Nej, men tjenare allihopa och välkommen till Mega Man 10. Just nu spelar det här på en... Vad heter det? Mega Man Legacy Collection 2 är det här. Jag har bara spelat igenom Mega Man 8 hittills på det här spelet. Men jag tänkte... Eller 9 menar jag, inte 8. Så tänkte idag ska vi köra igenom... Eller inte bara idag, men... Fler videor kanske också sen. Mega Man 10. För det är det enda i main-serien som jag inte har spelat än. Och jag tänker att vi kör på vanliga Mega Man. Protoman kan vi köra med någon annan gång. Vi kör på normal. Jag vet inte riktigt vem man ska börja med. Jag känner för Kylmen, han känns cool på något sätt. Eller de flesta är väldigt coola i det här spelet, men... Kylmen... Speciellt. Vi kör den! Shit, jag har inte spelat Mega Man 10 överhuvudtaget. Än. Vad länge sedan jag spelade Mega Man överhuvudtaget. Men just det, nu har vi Rush Coil där, ja. Man kan byta... Oj. Okej, okay, han slänger sitt huvud och huvudet sprängs, då vet vi det. Okej. Okay. Oh! Och det här är väl då din typiska isbana med... All plattform... Eller mycket plattforming... Oh, man kan till och med förstöra dem. Mycket plattforming med hala block, liksom. Okej, okay, det var lite fräckt. En ny mekanik här. De här blocken som är här. Ah, det här var klurigt. Så. Vi vill ju självklart ha den one-upen som är där nere också. Alltså, om jag hoppar på det här blocket nu så kommer det gå sönder. Och nej, jag är inte världens bästa Mega Man-spelare. Absolut inte. Jag tycker bara det är en sån fantastiskt cool karaktär och fantastiskt roliga spel. Och han skadar mig där. Nej, han kommer skada mig igen. Verkar jag hitta någon secret path här. En M-tank, det var som tusan. Det är generöst. Den kan vi spara och ta innan... boss-battlen. Alltså, all den här isen. Jag skulle inte börjat med en isbana, känner jag nu, alltså. I efterhand. Men det kanske är taktiken här, att man bara ska göra det snabbt, liksom. Nej. En till träff och jag är död nu, alltså. Vet du vad? Jag använder min M-tank här. Eller W-tank, var det visst. Okej, okay, tar jag mig förbi han här. Vilket jag inte kommer göra. Det roligaste är att det här är ju inte det svåraste på banan heller, utan det är oftast bossfighten som är svårast. Och det har man ju lärt sig by experience, liksom. Man har spelat Mega Man väldigt länge nu. Kör vi samma taktik här igen. Fart. Där ska vi ta ut i tid nu den här gången. Så vi inte... Nej, det är du som är jobbig. Han får gärna döda sig själv då. Okej, okej, han dödade sig. Okej, då är bossen här. Jag kan ju inget pattern, ingenting. Hur många liv har vi? Vi har 2 liv. Vi kan dö den här gången och sen nästa gång. Oh, låten är så bra alltså i det här spelet. Bosslåten. Okej, jag tror jag har lärt mig hans... Okej, jag tänkte precis säga, jag tror jag har lärt mig hans mönster, men det... Hur ska du säga att det hade jag visst inte? Nästan. Hans mönster är inte så jättesvårt. Jag tror faktiskt vi kan ta honom på andra försöket.
Nu börjar jag. Åh, nu kommer nysen här också. Shit, jag måste pausa. Nej, nu är vi döda. Okej. Okay. I och med att vi börjar med halva livet typ, så borde vi kunna ta den här gången. Annars blir jag lite besviken på mig själv. Okej, okay. kom igen nu. Kalle, du kan klara det. Vi tror på dig. Börja bra. Blivit frusen 2 gånger på 1 sekund typ. Hoppar in i isen ändå! Han är ju i och för sig inte... Hans pattern är ju ganska lätt, men det är ju den här isen som gör att man... glider så fruktansvärt mycket. Och nu borde vi ha han. Det här är lätt bästa bosslåten i ett Mega Man-spel, alltså. Yes! Vi klarade det! Andra försöker på bossfighten. Ja, hoppas det inte blir för långt nu. Jag får redigera bort extremt mycket, alltså. Ah, men det här är i alla fall Mega Man 10. Man är på att säga 9 igen. Vi har precis besegrat Chillman och får Chillmans kraft här. Som heter Chill Spike. Och det är väl typ det vapnet som man använder. Ja, man skjuter en spika på marken helt enkelt. Jag hoppas ni har gillat det här klippet. I så fall får ni jättegärna lämna en like, en kommentar. Och hemskt gärna prenumerera på min kanal. Så kommer vi synas i nästa video. Hej då!